Hej, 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 hej. Hej igen. Jag hoppas ni har haft det fint i solskenet idag. Vi har haft en kanondag här på Gotland. Särskilt på södra ön här. Det har varit nästan sommar idag. Är jag inte lite solbränd, va? Jag tycker det känns som att jag har blivit lite solbränd. Blink, blink. Mantis Lover 73. Kul. Det är ju sommar nu, ja, precis. Vi har vår i luften. Vad har ni er? Den är ju kul. Nej, det är inte kul att vara sjuk, Anna. Vad tråkigt. Har du tagit av dig för fort? Det är risken när det blir lite varmt så här tidigt på våren att man klär av sig lite för fort. Man ska svettas in våren och frysa in hösten, va? Är det inte så man säger? Jag tror det. Hej, William Magren. Hej, hej. Jag måste rycka lite näshår. Det var väldigt på. Det var värsta näshåren här. Ska du komma då? Jag ska du komma. Jag ska du komma vara med i TV. Jag ska du komma. Min. Ja. Milton vill vara med i TV här. Här är Milton. Ja. Titta ja. Jag har du sett. Milton käkade nästan en rabbis idag när vi var ute. Hade jag inte haft en koppel då hade han käkat upp rabbisen tror jag. Visste inte att dvärgschnauzer var en jakthund, men han är en riktig killer, en sniper. Han höll på att klippa rabbisen tvärs över bakarslet. Nu hängde jag inte med där, det kom en fråga. Kom en fråga. Näshårstrimning live, please. Jag har aldrig haft någon näshårstrimning. Jag kör här. Jag bara rycker. Ett i taget. Det är inte du gör. Jag gissar att jag inte lyssnat på min kropp och stressat den länge till och slappnade av den här helgen och blev. Ja, så kan det vara, ja. Det är ungefär som lärare. När man är lärare så är man alltid sjuk. När det blev lov. För då hade man liksom tid att bli sjuk. Helt otroligt. Du har alla emot dig om ditt troende på om Mantis. Hur kan det vara så att du står kvar för det? Ja, precis. Ja, det är ju det som är frågan. Tänk om alla andra har fel och jag har rätt då? Varför skulle jag hålla kvar vid att de finns och kontaktar mig hela tiden om alla betraktar mig som en dåre. Det verkar inte riktigt så intelligent. Det verkar ju mer troligt att det är så. Och att de har valt att bara kontakta mig och ingen annan, liksom. Verkar inte det mer rimligt? Nej, jag vet inte. Varför skulle jag hitta på hela den här storyn? Hur kommer det sig att du valde att bli lärare? Jag hade någon slags. Tänk om alla fel. Precis. Jag hade någon slags dröm sådär att jag skulle kunna påverka, tror jag, andra att gilla det här med att leka med kroppen eftersom det var det som jag tyckte var så himla kul. Och att om jag var engagerad i det så skulle jag smitta andra lite, trodde jag nog. Och sen till att börja med så var det ju liksom att jag tyckte det var så himla kul. Med idrott och hälsa och lek och hopp och lek och så. Så att det var det jag gick för det liksom, mer än att kanske bli lärare just. Jag hade inte riktigt koll på vad det var och uppdraget att bli lärare måste jag säga. Det var liksom inte något jag hade jättekoll på.
Och det blev jag mer och mer varse, och vilket gjorde att jag blev ju ganska mycket tröttare utav det, allt som det innebar. Intressant tanke om kroppen och lärandet. Ja. Gillar du blodpudding? Ja. Det blir liksom mycket blodpudding och så här. Idag vart det krydd. Det blev någon slags kött. Vad vart det för kött nu då? Jag har glömt bort vad det hette vi köpte. Var det fläskkotlett eller karré? Det var nog fläskkarré. Till lite potatis och lite härlig god sås. Håller du koll på dina makros? Vad är makros? Ja, förlåt. Jag är inte riktigt med vad makros är. Makros? Kanske missar någon fråga. Brukar du läsa? Ja, jag har varit inne en gång och läst all dynga som står på Flashback. Och sen efter det så loggar jag ut bara och struntar i Flashback. Jag tycker att det är bättre att försöka vara ärlig här, så får folk liksom ställa frågor och försöker berätta så ärligt jag kan också på min YouTube-kanal vad som händer och vem jag är, hur jag tänker, vad jag står för. På Flashback så tror inte jag riktigt att allt är helt sant faktiskt. Ungefär som i tidningen, om man läser tidningen om det som står där, det är inte riktigt alltid riktigt sant där heller faktiskt. Nej. Flashback i framtidens media. Ja, Milton är egentligen alltid snäll, måste jag säga. Fast han vill mycket. Vad heter på Flashback? Ingen aning. Milton Winston. Ja, jag blandar ihop ibland, ja. Milton Winston. Igår sa jag tydligen Victor också. Kom då, kom då. Nu kör vi live. Nu kör vi live. Kom då. Ja, kom då. Kom då. Winston, Milton, Victor har du fått heta. Det är tre namn du har fått. Ja. Om jag har onanerat idag är inte en relevant fråga. Vilken jävla fråga. På A svarar jag B och på B svarar jag A. Och på C vet jag inte. Faktiskt. Det är ungefär som vi femma, va? Eller? Hur mår jag? Ja, jag mår faktiskt bra, tycker jag. Vill du öppna gränser? Ja, varför ska det vara staket mellan människor? Jag har inte riktigt förstått de här staketen. Länderna och gränserna. Och hur det funkar. Vi har ju liksom bara människor överallt. Behövs väl inga gränser, eller? Behövs det? Om vi nu så småningom slopar hela det här Rothschild, det här bulgariska systemet som vi har idag. Alltså Illuminatis system. Det bulgariska som styrs av de här rika bankerna. Federal Reserve. Via alla de här patriarkala hierarkierna, ni vet. Om vi får bort det så behöver vi ju inga länder. Och kan vi bygga ett nytt system? Tänker jag. Som vi kommer på själva liksom. Vilket som är det bästa? Via ett fritt internet. Där man delar upp sig i olika kreativa grupper. Det man tycker är kul att utveckla. Det blir ju helt kanon. Och ballat tjolajban hela tiden. Försöker vara i flowet. Så många som möjligt så försöker vara i flowet och bara gör det de tycker är kul. Då kanske man inte blir så himla syrlig, negativ och vass mot alla andra heller, om man liksom får göra det man tycker är kul själv. För många gör nog inte det idag. Många går nog och har jävligt tråkigt. Och är rädda för att de förlorar någon slags tävling i det här spelet, att
får mest prylar och det som det handlar om. Som egentligen inte alls är så viktigt. Ja. Men jag tror det. Om man får göra det man tycker är kul, då blir ju mycket annat lätt, tror jag. Kan man dessutom få hjälp och större medvetenhet i en sån här app som jag pratar om, så tror jag faktiskt att många skulle bli väldigt nyfikna på att göra mycket saker där. För då kommer man ju på det själv. Då är det ju liksom ingen lärare som egentligen gör det. Man pillar på mobilen lite själv och tittar på filmer och så. Är det ju ingen som ser. Det tror jag är jättesmart. Bara vad jag tror. Nu kom det inga frågor. Eller missar jag några? Hur är det? Det är bra. Onanerar du till Woman Domination? Nej, men det här Woman Domination. Jag vill ju sätta fart på en debatt kring olika såna här sexgenrer på Instagram. Eftersom jag märkte att det fanns ju nästan inga Woman Domination-filmer på de här sex- eller porrsajterna. Utan det var ju 95% män domination och en massa fruktansvärda konstiga filmklipp. Och då tänkte jag att om man då skulle försöka få lite debatt kring det hela, så vänder man ju på steken. Det är ju det jag håller på med hela tiden. Att för att det ser ut så här beror ju på att vi har det system vi har med The New World Order, de här idioterna från bulgariska systemet, metoden Illuminati från början. Det är ju de som har skapat alltihop, och det är de som ser till att det är 95% man domination på hemma på sexsajterna, tänkte jag. Så vände jag på det, och det visade sig att det tog väl 2 dagar sedan var jag liksom banned från LinkedIn. Eller om det var 3 dagar. Utan någon som helst anledning. För att man får ju lägga upp sexklipp där. Det är det enda stället man får lägga upp sexklipp på. Jag lade upp en film som jag skulle vilja kalla jämställd sexualitet. En där det var 3 kvinnor som lekte med en man som en liksom toy. Han var lite som en hund, fast det var lite på lek. Det var liksom ingen sån här allvarlig domination. Och sen den tredje, den var riktigt woman domination. Där det var en fast... Nej, fan var det? Det var en kvinna som satte sig liksom på mans ansikte och förnedrade honom ganska grovt. Alltså. Lite obehagligt, tyckte jag. Jag mår inte så bra och sånt. Men jag vill ju skapa lite debatt. Och just när det inte finns saker så måste det bero på någonting, tänker jag. Skulle du jämföra dig med Hans Scheike? Vad fan, Hans Scheike? Vad har han med piskpartiet? Vad har det med mig att göra? Kul att du älskar mig, Blad Viktor privat. Hans Scheike hade väl piskpartaj, var en massa damer som han höll igång. Jag har Milton. Och inte särskilt många damer håller igång. Så jag förstår inte riktigt liknelsen där. Okej. Okay. Någon samarbetar. Abir Karbi. Nej, jag har försökt kontakta Abir Garbi på hennes sida här på Instagram. Och skrev om det här med republikidén. Men hon har inte svarat. Jag vet inte vad det beror på. Vad tycker du om kommunism? Spelar ju ingen roll om vi har kommunism eller den kapitalism eller vad vi nu har. För vi just, det är ju samma system. Det är ju systemet vi måste ändra som inte går att ändra eftersom... The New World Order kontrollerar alltihop. Om vi har någon kontakt med Stensson. Vilken Stensson? Golfaren Stensson? Nej. Ingen kontakt med golfaren Stensson. Mer än att jag addar han på Instagram. Och plus en del andra idrottsmän. Jag har ingen inkomst. Jag har alfakassa har jag. Jag vet fortfarande inte hur mycket pengar jag får. Jag hoppas jag kan betala mina räkningar den här månaden. Om jag gillar Hans Scheike, jag har ingen aning. Jag kan inte vad han står för och vad han gjorde. Är du mobbad för din penisstorlek? Glad Viktor privat.
Jag tycker det är intressant att du heter Blad-Viktor privat. För min Viktor är ju inte med här. Så det måste ju vara någon annan då. Tråkigt om du blir mobbad. Det finns någon för dig också. Jag har inte bajsat i någon bastu, nej, fy fan. Men det finns. Jag har ju jobbat som idrottslärare många år och efter helg så har det varit ofta bajs i sådana här på alla möjliga konstiga ställen när då idrottshallen hyrs ut på helgerna. Jag funderar lite på hur man lagg då när man håller på liksom och bajsar så. Så att städerskorna har liksom brutit ihop på måndagarna. Min ideala bild av normal sexualitet. Oj, vilken fråga. Normal. Normal låter som norm. Jag tycker det är bara min åsikt så här att man inte. Jag tycker inte att det verkar helt friskt att göra illa varandra på riktigt. I en sexuell aktlek eller vad vi kallar det för. Att man spelar lite kanske rollspel och sådär, det är en helt annan sak. Men att man gör det på riktigt och verkligen gör illa varandra och njuter utav att göra illa och njuter av att bli slagen. Det tycker inte jag riktigt det är helt sunt, måste jag säga. Någonstans så tror jag att det hänger ihop med något som man inte har bearbetat då. Och jag tror inte att sexualiteten är till för att leva ut saker som kanske behöver jobbas med på annat sätt. Men det är min uppfattning. Jag är inte den som kan allt om det här. Annars kan man ju hitta på allt möjligt. Om man tycker att det är kul vad det gäller ideala normativ sex. Alltså, vissa gillar ju fötter och andra gillar ju hår och en del gillar ju, vad vet jag? Alltså, man kan väl hitta på allt möjligt skoj. Men att njuta av att göra illa varandra, det är jag svårt för. Fanträff i sommar. Jag fick just en. Det var rätt så kul. Det var två tjejer ifrån Stockholm som just körde ett litet snack med mig på Skype. Och jag kanske ska komma till deras skola. Det är alla i deras skola hade tydligen koll på mig. Och det hade jag ju liksom ingen susning om att det har gått så fort. Så jag sa det, ja visst. 1000 spänn om jag får liksom resa och mat. Det blir ungefär 1000 kronor tror jag om jag tar Gotlandsbåten. Så får de ihop det så kommer jag. Och så bad jag dem visa någon sån här big paper-presentation för eleverna innan. Så bara kom jag och svarade på frågor utifrån ungefär så här. Liksom. Jag vill inte hålla något föredrag, det är inget kul. Det är inget spontant. Men någon fanträff vet jag inte hur man gör. Men kom gärna med idéer. Och jag vill ha mer idéer kring hur vi ska utveckla verktyget som sagt var. Vilka frågor de som är intresserade av att hjälpa till och ställa bra frågor med fast alternativsvar gällande sex kan ju ansluta någonstans. Jag vet inte var vi ska ansluta den gruppen. Kanske ska bilda en Skype-grupp där man kan spåna fram frågor med fast alternativsvar. Vad tycker ni? Säger jag bara så här rätt ut. Är det en bra idé? Och då ska det vara de som är intresserade av det ämnet liksom. Jag är en person som tycker det ämnet är lite spännande. Det kanske finns fler som är intresserade av det ämnet. Vilka frågor ställer man till tonåringar som kan vara relevanta, som är utvecklande och ger någonting? Och vilka ställer man till vuxna? Är det samma frågor? Eller kan vi ha olika frågor? Hur många frågor ska det vara? Det får inte vara för många tror jag. Då blir man sönderfrågad liksom. Men Lennart,
De som är intresserade av att medverka i grupp utveckling av frågor, alternativsvar, kan anmäla sig till mig här på den här Skypen, så skapar vi en liten kalla den frågegruppen på Skype kanske. Det är bra. Så hittar vi på lite mer frågor. Jag pratade med de som har hand om lite innovationer och lite sånt här på Gotland. Och jag ska försöka fylla i ett litet formulär om det. Till Almi. Så får vi se. Innovationsrådet. Jag tror i och för sig inte att det finns några pengar där. Men det löser sig säkert. Finns du på MSN? Nej, jag finns inte på MSN. Nej. Däremot på Snapchat, Bladlennart, är jag med också. Det är precis samma som här. Nu ringer det igen. Jag kommer inte ihåg en skola, om det var Engelbrektsskolan. Jag minns inte, men de ska höra av sig i alla fall. Jag tror att det var en högstadieskola. Eller om det var två olika skolor. Men det var skitcoolt. De var helt på att de skulle jobba, för de skulle snacka med skolledningen. Och så skulle jag komma dit och surra för några hundringar. Gillar du att äta fitta? Ingen maträtt vad jag vet. Det här hela tiden igen. Det är så jobbigt när de ringer mitt i här. Finns du på Tinder? Nej, jag finns inte på Tinder heller. Det gör jag inte. Jag drar ner ringsignalen så kanske inte stör så mycket. Tänder du på slicka rövhål? Vilka jävla frågor. Mantisen har sabbat din live. Jag stänger bara... Nu hör ni inte va? För jag har stängt av ljudet på. Nej, så det ska bli jättekul om jag får komma till Stockholm och till en högstadieskola och möta liksom de som ser mig på YouTube. Det är på riktigt så. Det ska ju bli jättekul. Jag har liksom ingen aning om att man har kunnat bli så här stor så att liksom hela skolor i Stockholm har koll på mig. Helt sjukt. Tycker jag. Jag sitter ju bara och snackar mina filmer. Och det är det som de tycker är bra. Att jag liksom bara sitter och surrar och inte är så välstrukturerad, korrekt, politiskt korrekt och så. Utan att jag blir trovärdig för ungdomar när jag liksom bara kör. Och det gillar jag. Högstadiet kan inget om sex. Kom till gymnasiet istället. Det här handlar ju inte liksom om sex bara. Det här handlar ju om ett system. En systemförändring som jag pratar om. Det kanske inte du har fattat. Jag är inte omskuren, nej. No. Hej Rapsorg, jag förresten. Varför säger du Sieg Heil? Förstår inte riktigt. Du är ju inte nazist. Vart så mycket sol så att jag nästan... Det stramar nästan i ansiktet idag på mig. Vi var ute över 2 timmar på morgonen idag. Fast imorgon ska det bli total förändrat väder, hörde jag. Det skulle ju bli mycket kallare. Kommer en isavsluft. Ja, alla blir nog lite kåta i solen, tror jag. Eller? Det är nog inte bara jag. Tror du på rasbiologi? Det är liksom...
nog tvärt emot det jag försöker kommunicera, att vi måste vara mer toleranta, tillåtande mot allt och alla. Lära oss tycka om oss själva först och främst, kärlek inåt för att kunna älska andra. Så jag förstår inte liksom rasbiologi, det känns... Vill också vara arbetslös för jag kan gå på... Ja, just det, precis. När man är arbetslös så kan man gå på många promenader. Jag tror inte kommunism är det ideala systemet, nej, tror jag inte. Jag tror ännu inte vi har haft det ideala systemet här på planeten jorden, men i våran, under våran livstid ska jag lägga till. Det har nog varit för länge sedan, det tror jag. Men jag tror att vi skulle kunna hitta på ett bra nytt system. Det är jag helt övertygad om. Vi har väldigt mycket förmågor runt omkring. Se bara runt omkring där du är, vad många människor som har alla möjliga idéer kring det de är intresserade av. Hur ser du på Valdemar Atterdags gärningar? Han brandskattade ju Visby liksom. Vad ska jag säga om det? Han var väl ungefär som USA är idag. Fast det är ingen större skillnad. Conqueror. Imperialist. Lennart har spridit dina videos till hela min klass i Gärdeskolan, Stockholm. Alla uppskattar dig extremt. Mm. Tack, Rapsolja. Vänta med spänning på mer videos från Tofta Beach. Okej, just från Tofta Beach. Ja, vi får ta åka dit. Visa hunden då, färsken. Ja, kom då. Jag kommer. Jag tror att han börjar bli lite nödig nu. Eller något. Här har vi Milton. Ja, här är Milton. Ja. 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 Det verkar inte så synd om han, va? Han verkar inte så himla störd. Varför gör han stön då i bakgrunden? Hör man stön? Är det Winston som gnäller lite? Jag tror att han är lite trött på att vara inne och gå ut. Han är en aktiv hund och dvärgpinsch är en aktiv ras, så man måste vara ute ganska mycket. Eller annat, jag är böghjälp med alla stora grabbar mobbar mig. Oj då. Jag har hört att homosexualitet är lite mer okej nu än vad det har varit förr. Det tycker jag är en positiv utveckling. Att det är lite mer tolerans emot olika läggningar. Även om inte jag är homosexuell så tycker jag det är uttaget bra. Så här är Winston. Oj då, Milton, sorry. Nej, det är helt hopplöst på namn. Jag tror aldrig jag har lärt mig alla namn när jag jobbat i skolan faktiskt. På slutet, mina år som lärare, så var det första jag sa. Tro inte att jag lär mig ditt namn, det är ingen idé. Jag kommer aldrig att lära. Men jag kommer aldrig glömma hur det ser ut, för jag har bra ansiktsminne, sa jag. Det lade jag till. Och det tyckte eleverna rätt ärligt och bra att... Att jag inte försökte spela att jag var duktig på namn fast jag inte var det. Jag sa att jag är skitdålig på namn. Det är ingen idé. Och värst var det med de som hade syskon innan. För då blev det ju oftast att jag hade lärt mig deras... alltså syskon av samma kön. För de var ju oftast väldigt lika. Man har haft så många klasser som jag i 25 år. Så har man haft en del syskon liksom, av samma kön. Och då är det ju allt. Jag sa ju alltid, det var 100% fel alltså. För jag hade lärt mig första syskonen, så sen kom det andra och då blev det liksom alltid. Ja, ni fattar. Din näsa berättar att du skuren. Hur menar du då? Har jag en judenäsa eller? Hur menar du då? Okej. Okay. Jag har en ganska stor potatis, tycker jag. Det är nog ingen juden, om det nu finns någon som heter judenäsa. Det är också lite sådär. Klinteskolan jobbar jag i 12 år, ja. Ja, högstadiet. Då är det den skola jag jobbat flest år på.
6 år i Munkmoraskolan i Gustavsberg. Och jag tror att det blev 7 år på det som nu heter Visbygymnasiet. Men jag har varit lite pappaledig och tjänstledig och lite sånt där. På mig lite annat också. Men så där är mina år i skolan. Utsöndra rövens signaler till New World då. Leo, det var en rolig... Jag vet inte om röven utsändrar några signaler till The New World Order. De kanske liksom har ett sånt system så att de kan mäta hur pass negativ man är till systemet genom utsläpp. Vet jag. Jag är inte... Jag är så mycket antinazist man kan komma. Humanist ända ute i fingerspetsarna. Du får gärna tända på vad du vill, Rapsålder. Det struntar jag fullständigt i. Jag jobbar inte alls. Jag jobbar med att försöka förändra systemet. Det är mitt 100%iga jobb. Dygnet runt, 7 dagar i veckan. Jag får inga pengar för det. Men jag får alfakassa. 6500 tror jag. Sen har jag sålt lite saker och... För att få det att gå runt. Om jag tror judar är en sanna överlägsna rasen. Nej, men jag tror att de själva tror det. Vilket nog har varit deras största problem. Att de har trott att de har varit det utvalda folket. Om man känner sig utvald så blir det nog lite knas faktiskt, tror jag. Hallå Lennart, om du gör din tribe till nationalsocialistisk kan du säkert få bidrag från Nordfront. Ja, precis. Säkert. Herko Sipponen. Nej, jag känner ingen Herko Sipponen. Vad har han gjort då? Om din hand. Mer som att du praoar än du jobbar. Ja, precis. Det är kanske det som är lite grejen att man praoar. Eller man... Ja, vad gör man? Filosoferar, tycker jag. Alltså... De här Platon och Aristoteles och de här, de hade nog inte helt fel. De gick omkring och filosoferade. Vilka är det som gör det då? Det är väl vi som är arbetslösa. Kanske. Jag och några andra. Varför jobbar du som lärare? Det ska nog ha varit inte där. Jag fick avgångsvederlag för vi kom lite i olag där. Det blev lite mycket bilder på mig naken och föräldrar blev lite rädda för mig och skickade en del signaler då via telefon och så till chefer och politiker så att de var tvungna att avsätta mig eller kom överens med mig att skriva på avgångsvederlaget på 7 månader. Först ville de bara 6 månader, alltså minsta möjliga. Men sen kunde jag få fram det till 7. Så att visa sig näck om man är som jag är man över 50 då är man, ja, man är kriminell, man är pedofil, man är, ja, man är allt mellan himmel och jord, i fantasin särskilt, alltså för alla som ringer, tror jag. Jag vet inte vilka fantasi folk hade. För de ringde aldrig mig. Sök upp Herko Sipponen på YouTube. Okej. Okay. Ja, ska jag göra. Herko. Herko Sipponen. Vad är det med han då? Herko Sipponen. Vad gör han? Jag vill ju fortfarande mena att jag är en holistiker, ni som hela tiden fastnar i det här sexspåret. Men sex är ju viktigt för människor och hälsa och så. Men jag är holistiker. Men alla fastnar i sex hela tiden, det är det som är intressant. Alltså, det är någonting med det här med sexualitet som är outvecklat tror jag och som ligger och gror under ytan. Annars skulle det inte vara så här fruktansvärt drag kring sex. Herko har revolutionerat sex i Trelleborg. Han har skapat en sexklubb där. Jaha. Vad då för sexklubb? Hoppa upp här. Hopp, hopp. Hopp, hopp, hopp. Hopp.
Jag tycker inte att man ska skapa någon sexklubb. Vad min åsikt om kommunism, det funkar ju inte. Det har vi ju redan sett så många gånger. Lyssna inte på Tia Svan. Hon är med i New World Order men låtsas bara inte vara med där. Och hur vet du det, Kjell Brus? Skitdåligt. Hur stor snorredong har du? Tänker jag inte heller svara på. Herregud. Vilka frågor. Någon måtta får det vara. Milton. Ja. På frågandet. Sexklubb där han har sex och fokuserar på båda könen istället för någon dominans. Vad bra. Fast ändå måste folk betala förstås. Jag tycker att vi ska ha fri sexualitet. Alltså att vi ska inte behöva någon sexklubb alls. Eller någon pornografi alls. Kommunism funkar perfekt. Var då? Jag har info från norska utrikesministeriet. Okej. Okay. Och de säger. Hur stor snorredång har din hund? Ja, jag är kär vet jag inte. Men. Ja, det är kärlek. Ja. Ja, det är kärlek. Tycker du drottning Silvia är en sexy mamma? Jag har inga sådana tankar alls om henne. China. Okej, okay, Kina har en perfekt kommunism. Okej, okay. Där har de problem med mänskliga rättigheter. De får inte ens tycka och tänka som de vill. Men vi har väl kanske lite olika syn där. Det nya systemet ska ju bygga på ett holistiskt individuellt börja i individen i ett holistiskt system, holistiskt matriarkalt system skulle jag vilja kalla det för, där man till att börja med försöker utveckla sig själv och sina egna sinnen och sin medvetenhet kring sig själv utifrån fysiskt, mentalt och spirituella perspektiv. Och så kan man få hjälp utifrån frågor och fast alternativsvar. Ifrån bra, de bästa hjälparna, coacherna i världen via YouTube. Om man vill. Och hela systemet rinner ner till en databas där man blir avpersonifierad. Men klass 7A ser man resultaten ifrån, vilken kondition de har, om de röker, bla bla bla. Alla resultat ramlar där så att lärare, föräldrar kan göra någonting om det behövs. Man behöver ta rökavvänjningskurs i 7A om ingen röker som vi har idag. Vi har ingen aning om hur verkligheten ser ut för vi har inget bra frågesystem. Eftersom frågandet görs i enkätform som folk inte bryr sig om att svara på skulle jag säga. Det här blir mer ditt eget som du får ansvar för att göra vad du vill med. Sen så tror jag att det nya systemet också behöver innefatta en ny typ av familjebildning där man bor. I alla fall tycker jag att man ska undersöka. Jag kan inte säga att det ska bli, utan jag tror att vi är byggda för att bo i klaner. Eftersom vi har gjort det 198 tusen år på jorden. Kanske ännu längre. Så tror jag att det finns någon slags poäng att vi har gjort det så länge. Men att vi ska ju utveckla någon slags modern klan. Där man söker folk utifrån förmågor. För att jobba i en slags hållbarhet. Med hållbar odlande. Som grund. Med växthus naturligtvis i Sverige som då är så mycket sol, vind och vatten och kanske annan fri energi som jag tror det finns under ytan under The New World Orders vingar så att säga, så kan vi nog hitta alla möjliga bra lösningar på fri energi. Så vi kan koppla loss från systemet och sen behöver vi nog heller inte pengar tror jag, utan vi kan
hjälpa varandra. Och använda en slags direkt demokrati kring, ungefär som i triben löser man ju med den bästa idén som vinner, om staketet ska lagas eller vi ska ha någon annan lösning för energi, så blir det ju som indianerna att man tar den frågan i ett slags konsensusbeslut. Vissa frågor tar en minut, vissa tar en vecka. Vad man ska göra. Man har ju nätet att tillgå förstås. Sen så tror jag att de lite större frågorna kan man ta i socknen på samma sätt. Man skickar direktdemokratin dit. Vissa frågor kan man säkert lösa via direktdemokrati i en telefon. Alltså göra frågor kring socknen eller kring kommunen så att folk kan rösta kring frågor på mobilen. Möjligen behöver man ha några som... Jag vet inte om man behöver politiker i själva kommunhuset längre, men man behöver ju ha större samordningsfrågor i kommunen kring, så länge vi har skolor och så länge vi har sån här system som är för hela kommunen, så behöver vi ha även direkt demokrati uppåt där, tror jag. Men jag tror inte på den här formen som vi har idag med representanter som står under marknadens styrning. För det är ju så jävla tydligt att kapitalet styr politikerna både på kommunal nivå och på nationell nivå. Medborgarförslag tycker jag är en bra början. Det är de jag tycker vi ska utveckla till ett ännu mer medborgarstyrt samhälle. Ungefär så tänker jag. Men det går inte att tvinga alla att flytta in och bo i triber. Utan många vill ha sina äktenskap och sina samlevnadsformer och så fortfarande. Utan jag tror att man behöver köra några triber under lupp. Där man filmar ut och visar hur man kan göra. Till exempel via min YouTube-kanal. Och då kan folk följa processen kring hur man löser problemen och hur man liksom, hur det går till. Och så då kan man också tycka dissa eller tycka att det verkar kul. För att det finns ju liksom inget sånt. Jag tror att man måste visa och sen så får folk följa om de tycker verkar bra. Annars så kanske det är någon annan form som någon annan kommer på. Det är bara vad jag liksom har idéer om. Det finns kanske andra idéer. Jag tror inte på det här med äktenskap. En man och en fru och sen så ska man liksom hålla i varandra till döden skiljer oss åt. Det är ju verkligen helt sjukt. Barnen blir fruktansvärt lidande av det system vi har. Skilsmässor och... Du talar om att kapitalet är problem och samtidigt säger du att kommunism är dåligt. Ja, men... Kapitalet är ju bakom alla system. Det spelar ju ingen roll. Det var ju Rothschild med flera som hittade på bolsjevismen. Alltså de är ju från det okulta allihopa. Det är bara en rökridå att kommunismen skulle vara folket. Det är inte folket. Hur slutar man röka? Är bara 13? Ja, det gäller nog att bestämma sig. Kan bara du göra om du ska sluta röka. Sen ska man nog kanske hitta väldigt bra såna här rökavvänjare eller rökterapeuter eller rökcoacher, jag vet inte. Hur är med det? Jag bytte snus mot träning och annan kost och meditation när jag slutade snusa. Det funkar bra för mig. Lennart, har du analknullat Milton? Nej. Vad är sex frustrifatta? Nej, det var en konstig fråga. Kapitalism har inget med kommunister att göra. Kommunister, solidaritet, folkets vilja, jämställdhet, grund och botten. Ja, du verkar ha snöat in på det där. Jag tänker inte svara mer på det. Jag säger bara att det okulta ligger bakom våra system och de styr allt. Det spelar ingen roll.
vilket vi har. Det är min åsikt. Homosexualitet. Jag tycker att alla ska få ha sin egen läggning. Men det jag tycker är att politiker idag samlar alldeles för mycket poäng på Pride-tåg och diverse. Eftersom det är 3-3,5% av befolkningen som är homosexuell. Men fokuset verkar som att det är 35%. Det vi behöver göra är att utveckla en jämställd sexualitet för män och kvinnor, tycker jag. Där kvinnor också kan bejaka sin sexualitet. Vilket de inte kan idag, hävdar jag. Utav kulturella normer och religion och TV-program, Hollywoodfilmer, prägling, familj. Ja, gud vet vad. Det är fult att bli kåt om en tjej. Definitivt. Milton skulle nog sprängas om det. Ja, precis. Jag har inte tänkt köra någon vårdreligion. Vad tycker du om polygami? Ja, om man är med på det, tror jag. Man kan tillägga polygami. Jag vet inte riktigt vad polygami står för. Om man är gift med flera då, eller hur är det? Jag tänker aldrig gifta mig någon mer i mitt liv. Jag är helt klar med att gifta mig. Jag vill inte ha några såna här boundaries. Men däremot så tror jag att jag har ganska lätt för att bli kär och ha relationer. Människor jag tycker om. Jag kan nog ha öppna förhållanden, tror jag, att man kan utveckla. Men det gör man ju tillsammans. Är det min hund? Nej, det är inte min hund. Jag har, nu är det så här att i hans familj så har det varit först en chihuahua som löpte. Och då blev han väldigt stressad av det. Och han ville på hela tiden. Och nu är chihuahua nummer 2 dräktig. Så att det blir väl ytterligare 3 veckor med Milton här. Vi blir riktigt bra polare. Donald Trumps son har ingen aning om vem det är ens. Men jag har inte lust att ha sex med någon. Faktiskt någon man. Eftersom jag då är bisexuell. Intressanta frågor. Vad har vi för tid nu då? Det är snart 8. Det har varit nästan en timme idag. Hej, kontrabasen. Det var länge sedan. Och återigen, tack för din 100-lapp som räddade min dag förra veckan. Nu har det varit ganska många som har roat sig med att skicka in 1 krona till mig på Swish. Jag tror att det är 10-11 stycken som har skickat 1 krona. Just det, men kolla upp lite grann vad bakgrunden till Marx läror är. Han kommer också från det okulta nämligen. Det var också ett trix nämligen. Det som låg bakom Marx idéer. Han var inte helt utan det okulta han heller. Nej, jag är inte kåt på kontrabasen. Ska du skaffa en egen? Jag vet inte. Om jag ska skaffa en egen. Jag hoppas ju att vi ska bygga Tribe, hans husse och matte och jag så småningom. Då kanske det blir lite Milton och jag ändå. Eller vi blir det då, på något sätt. Precis, jag försöker säga sanningen, men det är inte bara jag. Det är många där ute som försöker säga sanningen. Jag delar allt möjligt på min Google Plus. En kvinna som heter Claudia som har en YouTube-kanal som berättar om det amerikanska systemet. Jag delade en film alldeles nyss. Hon är helt underbar, Claudia. Trycka koldolmen i rum. Fast ser du ändå i ett program att Marx kommer upp med även om.
om jag ser ett problem, det är ju fortfarande makten och eliten i det kommunistiska styret har ju kontrollen över folket, och det är ju liksom inte folket som har kontrollen över sin egna liv. Och det är ju det som jag skulle vilja att vi hade, kontrollen över våra egna liv, lärde oss tänka självständigt. Jag var i Ryssland på 80-talet, slutet av 80-talet, och då körde vattenbilen klockan 5. Det var så här mycket vatten på gatorna, och ändå körde vattenbilen klockan 5 och vattnade gatorna. Då var det Sovjetunionen, ett kommunistiskt land. Så vattenbilföraren, han tänkte inte självständigt, utan han vattnade för att han skulle vattna. Det är lite så som jag tycker om kommunismen, hur det blir om man inför det. Jag skulle vilja ha det motsatta samhället, där man har ett slags vetenskapligt ifrågasättande kring tänket hela tiden. Att man försöker tänka lite som en forskare tänker. Är det här rimligt? Hur ska vi göra här för att utveckla det här? Och så vidare. Och det är ju det man kan göra i det lilla, i det praktiska perspektivet där man bor, eftersom man bryr sig om det mest. Det är det som frågorna har ju kommit för långt ifrån människorna. Så man orkar inte engagera sig för frågorna. Och därför har det blivit politikerna som har tagit hand om det. Och de tar inte hand om det. Så vi behöver ju göra frågorna till våra egna. Och tänkandet till vårat eget, menar jag. Vilken är din favoriträtt? Jag är allätare, men jag tycker det är gott med diverse. Tacos tycker jag är rätt gott. Jag tycker om kebab. Men jag äter oftast paleo, enkel mat med mycket frukt och grönt. Och bara stoppar i mig liksom. Det blir min nya deal. Att inte gå så mycket på smaken, utan mer på att jag äter rätt grejer. Det har kommit med att jag började fasta. I och med att jag fastade så blev jag inte alls lika känslig. Jag ändrade hela systemet, kan man säga, när jag började fasta. Sköt frukosten framför mig. Så käkade jag frukost klockan 12 till slut. Och så käkade jag lunch klockan 3 och middag klockan 6. Och åt jag under 6 timmar. Ungefär lika mycket som jag åt under hela dagen. Då blev ju fasta från att jag åt klockan 6 på kvällen till klockan 12 på morgonen, blev 18 timmar fasta. Det är ett sätt man kan göra. Se till att ta ut sopen igen och lämna ut. Så att, okej. Ska tänka på det. Jag tror att jag ska lämna här nu, för nu har vi kört igenom. Hälsa Steffe Löfven att vi måste ändra systemet. Jag säger tack och hej leverpastej, så ska vi ta en liten promenad nu. Puss, puss.